2007 som sagt skrev du din första bok, Tyst hav. Och den handlar ju om utfiskningen och havsdöden framför allt. Och nu har du skrivit Oceankänslan, och då undrar man ju, vad är det med dig och havet egentligen? Ja, jag är ju egentligen en dalkulla, så jag har ju inte alls vuxit upp vid havet, och så är jag ganska mycket en landkrabba. Men det är ju någonting med havets oändlighet som är otroligt fascinerande. Och när man börjar läsa och lära sig om livet i havet, om havsströmmarna, om allt det här som liksom verkar fullständigt, ja, bedövande i sin storlek. Och sen att man också förstår att vi, den här arten Homo sapiens, har makten att påverka precis varenda kubikmeter hav på den här planeten, och vi har gjort det. Med Tyst hav så handlar det ju om hur vi har fiskat ut haven, där mellan 70-90% av de stora rovfiskarna, torsk, hälleflundra, tornfisk, hajar, alla de här stora som vi tycker om att äta, har minskat i biomassa med mellan 70-90% under den korta sekunden i planetens historia, som är den då industrifisket tog fart i mitten på förra seklet, 1950-talet och framåt. Sen har vi också genom våra utsläpp av koldioxid påverkat havet, och det tar jag upp i den här boken. Boken handlar ju inte bara om havet, det handlar väldigt mycket om demokrati och politik, men hur haven har absorberat väldigt mycket av den koldioxid som vi har släppt ut i atmosfären. Ungefär 25-30% har havet kunnat absorbera genom sin kontakt med luften. Och då har havet blivit mycket surare. 30% surare på mindre än en mikrosekund i universums historia, så har vi totalt ändrat biokemin i hela den här enorma vattenmassan som är runt, omsluter vår planet. Och havet har också blivit mycket varmare, och ni vet att polerna smälter. Det förändrar också havsströmmarna. Och lägg till det att vi genom totalt hänsynslösa och kanske tanklösa behandling av skräp och kemikalier och allt det här, har också lyckats med konststycket att se till så att det finns små mikroplaster i exakt varenda kubikmeter hav i hela havet. Det är alltså det stora havet som omsluter planeten. Man hittade vid botten på Marianergraven 11 000 meter ner, den djupaste platsen på vår planet. Man hittade i vad vi tycker är jungfrulig is i Arktis och på Antarktis, så finns dessa små mikroplaster som regnar ner, som förs med havsströmmarna, och de för också med sig kemikalier. Så din fråga var så här, ja men vad är det med havet? Ja men för mig är havet, det är liksom det här, ja men det här svindlande, det är liksom så stort. Men sen är ju också kontrasten med att det här som vi tycker är så otroligt svindlande och stort, har vi kunnat påverka in i minsta skrymsle till liksom den grad och på så kort tid i den här planetens historia. Och det är för mig liksom, jag kan inte sluta älta det här. Det är så verkligen slående, och ju mer man läser, ju mer man förstår, desto mer skrämmande blir det. Och första kapitlet i den här boken, så bara för att ge en så här väldigt tydlig bild av vad det här betyder med klimatförändringarna, så besöker jag Kristinebergs marina laboratorium i Lysekil och träffar där en forskare som har hållit på med havsförsurningen väldigt länge. Och i hans labb där i en källare så är det en hel vägg full med olika akvarier. Liksom ganska vanliga akvarier som man kan ha hemma i sitt vardagsrum i storlek ungefär. Och i varje akvarium så är det då olika surhetsgrad. Så ni vet att surhet mäts i pH.
Och det där är en jättekrånglig skala, för den är logaritmisk, så att liksom en decimal mer gör egentligen mer i procent än vad det verkar. Men hur som helst, han har där stenkoll på vad händer med olika marina organismer vid olika surhetsgrader. Och han berättar för mig då, så här som vetenskapsmän gör väldigt sakligt, att ja, men när vi kommer till ungefär 2050, ja, men då kommer de här många organismerna inte att överleva. Så, va? Jaha, vilka då? Ja, men det är ormstjärnor och det är de här, och vi slutar på seklet. För att här pågår ju hela tiden, den koldioxid vi har i atmosfären, den är redan där. Den fortsätter att absorberas i våra hav. Och vid slutet av det här seklet, då har vi en situation som är väldigt skrämmande, för det är väldigt många arter som inte kommer att överleva det. Och man kan ju se, så, och det är svårt att säga liksom exakt, han testar ju med de mest yngel, alltså små, hur reagerar de? Och det är ju ganska vettigt att göra det. Man kan ta en fisk och liksom en vuxen och se hur klarar den i så att säga 20-80 års hav. Och då kanske de klarar det, men de blir väldigt stressade. Det blir en väldigt stressande nivå, miljö för dem. Och för att spara energi, och det här tyckte jag var nästan, det har jag inte med i boken, men han berättade det för mig efteråt, att vissa fiskarter då, för att spara energi, så äter de sina egna ägg. Då kan ni ju tänka er hur allvarlig den här situationen är. Nå, det var ett långt svar på din korta fråga, vad det är med havet. Det är liksom grunden för allt liv. Fascinerande och skrämmande. Ja, tack så mycket för det svaret. Ett av årets huvudteman på bokmässan är klimatkrisen. Och det är ju någonting som du hanterar också djupgående i den här boken, utifrån en mängd olika perspektiv egentligen. Kopplingen mellan klimatkrisen och havsdöden som du varit inne på nu. Också storföretagens roll och mer och mindre lyckade politiska processer i Sverige, EU och FN, som du också har varit personligen en del av, några utav dessa. Och jag tycker att du gör det på ett väldigt resonerande, pedagogiskt och även källhänvisande sätt, som jag uppskattar mycket som läsare och liksom medborgare, så man förstår hur du tänker. Och du gör det också levande gjort genom att, precis som du gör i Tyst hav, också låta många människor komma till tals med egna ord. Till exempel så får vi höra Kon-Tiki-fararen Tor Heyerdahl 1982 tala inför FN. Jag citerar, han säger så här: vi överskattar storleken på oceanerna och underskattar betydelsen av livet på planeten. Och sen så får vi höra hur Tors sonson Olav gör samma resa som farfar en gång hade gjort. Samma hav, men ändå ett helt annat hav, för det är mycket mindre levande. Och så får vi höra om ditt möte med Anote Tong, tidigare president för den drabbade önationen Kiribati, och mycket annat. Och vi hade behövt mycket mer tid för att kunna gå in på de här olika intressanta trådarna. Det som är huvudärendet ändå i din bok, uppfattar jag det som, och det som vi har liksom lite grann lyft fram i rubriken för den här seminariet, är behovet, som du säger, av en ny berättelse. Då undrar man, vad är det för berättelse vi behöver och vad behöver vi den till? Och då får jag be dig fatta det lite kortare nu. Ja, och det är ju inte så lätt att fatta sig kort när det gäller den frågan, men det handlar ju om att vi har kommit egentligen till vägs ände med det paradigm som styr det moderna västerländska samhället idag. Och det är havet ett vittne om, klimatet är ett vittne om det, men också att vi, trots att vi har nu satsat väldigt lång tid på marknadsekonomi, globalisering, vi har liksom tagit för givet att det här ska så småningom steg för steg ta över världen, och vi ska ha demokrati och liknande samhälle som vi har i Sverige och i andra delar av Europa, i resten av världen. Men vi ser ju nu att det går inte åt det hållet. Vi har inte utrotat fattigdomen. Vi ser inte att demokrati nu liksom utökar sitt område, utan det är tyvärr tvärtom. Och populistiska och antidemokratiska, auktoritära rörelser tar mark även i Europa och i USA och i västerländska demokratier.
Och då menar jag att liksom, vi måste också, då, vi måste liksom börja prata om ett paradigmskifte där vi också ser hopp och där vi också ser ett nytt sätt att vara tillsammans. Och jag tycker det finns det här, det blir ju inte ett kort svar på din fråga. Det är okej. Okay. Bo Rothstein skrev en debattare nu efter valet, svenska valet, i Dagens Nyheter, där han skrev att politiken har blivit någonting där vi, det är en kamp mellan, det är en liksom en fight mellan olika partier om makten. Och jag skulle ju vilja se ett paradigmskifte, och det är det han föreslår också, att vi ska istället se demokrati och politik som ett instrument för att lösa problem tillsammans. Och det tycker jag att den ansatsen har jag upplevt när jag var EU-parlamentariker. För där är inte den här liksom ankdams liksom väldigt hårda tonarter i den liksom interna debatten mellan länder. Liksom, det är inte på det sättet där, utan då kommer det något stort komplicerat direktiv från kommissionen och så måste vi förhandla fram någon lösning på det här så att det liksom går att genomföra. Det var en miljö som jag trivdes väldigt mycket bättre i faktiskt, den politiska miljön, än i det här polariserade svenska. Och det är ju inte unikt för Sverige, så här ser det ut i land efter land. Det kanske det värsta vi ser nu är i USA och Brasilien, men det är liksom en tendens som ser väldigt farlig ut. Och liksom den nya berättelsen, ja, men det kan låta naivt, men jag tycker att vi har kommit till en punkt i historien när vi kan påverka varenda kvadrat, varenda liter av våra hav med mikroplaster. När vi har påverkat liksom planetens själva klimat, då måste vi ju ändå någon gång börja se oss själva som det vi är, nämligen en mänsklighet. Det är inte liksom svenskar och kineser och amerikaner. Vi är liksom en art som har den här makten. Och då behöver vi se oss själva som ett vi som har allt att vinna på att samarbeta. Och liksom hålla på det här barnsliga, peka på varandra. Att ja, men vi i Sverige, vi har så litet inflytande på klimatet till exempel. Så det lämnar vi över, det bryr vi oss inte om. Det får kineserna göra någonting åt, eller amerikanerna. Så det kommer inte att leda oss någon vart. Det är ungefär som vi hade ett hus där vi visste att taket var på väg att braka in. Och säga, ja, men det blir för dyrt att laga. Det får de som bor på övre våningen laga istället. Vi liksom bara väntar, vi vet att det kommer att braka in, men vi gör ingenting. Men som jorden är vårt hus och liksom det brakande taket, det är klimatkrisen. Vi måste göra någonting åt det här, och vi måste liksom, tror jag, ändra vårt mindset så att vi ser oss som en gemensam mänsklighet som har någonting att vinna på att jobba tillsammans, och vi kan lösa de här problemen. Det är jag helt övertygad om. Vi har tekniken, vi har pengarna. Men vi kan bara lösa dem om vi gör det tillsammans. Tack så mycket för det svaret. Man kan ju fundera på då, om du nu trivdes bättre som EU-parlamentariker ibland än som riksdagsledamot kanske. Och om jag ska vara ärlig, man kunde känna det ibland när man såg det i debatter. Och då kan man fundera på hur mycket mer skulle du då trivas som FN-parlamentariker? Det för oss in på sista frågeställningen egentligen. Du nämner ju ett begrepp som du nämner mycket i din bok, i planetära medborgare. Demokrati utan gränser verkar för globalt medborgarskap, för en mer effektiv och demokratisk global styrning och för demokrati i alla världens länder på alla samhällsnivåer och särskilt fokus i globala institutioner. Och ett förslag som vi driver särskilt och lyfter här på mässan, det är ett förslag om att upprätta en parlamentarisk församling inom FN som ett komplement till generalförsamlingen som representerar medlemsstaternas regeringar. Skulle det vara en församling som representerade oss som världsmedborgare och som vi kunde välja på längre sikt också direkt våra delegater till. Och då funderar jag på, i ljuset av den här nya berättelsen som du försöker föra fram, hur tänker du kring den typen av förslag?
Jag tycker att det är väldigt viktigt att vi pratar om hur vi kan reformera FN. Och nästa år så kommer ju FN också, generalsekreteraren har lagt fram ett dokument som svar på vad medlemsländerna har frågat om också. Hur ska vi genomföra Agenda 2030? Ni vet, den här gemensamma hållbarhetsagendan som vi tog 2015. Och där har ju generalsekreteraren lagt en rad förslag hur man ska kunna vässa och förbättra FN. Att ha en särskild kommitté för framtida generationer är ett sånt förslag som jag tycker är också väldigt spännande. Alltså att ha det perspektivet i de beslut vi tar idag, att sätta framtida generationer vid bordet. Naturligtvis går det inte att liksom kanalisera dem, det är inte så tanken, men att man ändå har de som företräder framtida generationer tycker jag är väldigt viktigt. Jag tror att en folkvald FN-församling kunde vara ett väldigt stimulerande komplement. Sen det är klart att det är FN är liksom en väldigt oformlig cirkus på många sätt, men det är det bästa vi har. Och det är uppenbart att vi behöver reformera FN på flera plan, till exempel när det gäller säkerhetsrådets funktion som ju är väldigt bakbundet av vetorätten, och plus att det finns stora, nu fick vi en applåd där. Men så är det ju, att vi har inte de tänderna i FN att verkligen fördöma de som begår övergrepp. Och det är ju bara att titta på krisen, Rysslands anfall mot Ukraina här nu. Men jag är jättenyfiken på era tankar om liksom hur det här skulle gå till. För du ska få en bok sen nämligen som tack, där vi förklarar den här frågan mer djupgående. Ja, men det är bra. Men sen måste man ju jag tror att också med de digitala möjligheterna som vi har idag, för man kanske inte vill uppmuntra en jättestor liksom ännu en generalförsamling som ska resa flera gånger om året till New York, men att man har någon typ av rådgivande organ där man också skulle då göra liksom den här tanken och diskussionen kring FN mer levande genom ett sånt förslag. Så jag tycker att det är intressant. Vi skulle kunna fortsätta det samtalet lite grann. Har vi Isabella i vår monter en kort stund efter här, tror jag, innan du ska springa vidare. Då kan man också köpa 2x av Isabellas bok. Men nu kommer flera. Nu kommer det flera. Så att i vår monter om en liten stund så kan man fortsätta prata om detta och annat, och köpa Isabellas mycket fina bok Oceankänslan. Tiden springer ifrån oss. Jag ska avsluta det här seminariet. Jag tänkte bara läsa ett litet kort avsnitt som jag tycker var väldigt vackert när jag läste det. Så här skriver Isabella: vi behöver berätta inte om vad som skiljer oss människor åt, utan om hur vi kan samarbeta. Inte om hur vi tar oss fram på andras bekostnad, utan om hur vi vill väl. Inte om tvånget att exploatera allt vi kan för pengar för att det är rationellt, utan om glädjen i att höra fågelsång och känslan i magen när vi skapar och det blir bra. Vi måste berätta historien om oss som planetära medborgare och förvaltare av en ensam blå planet som är ett unikt undantag av liv i en oändlig svart och kall rymd. Historien om vårt ansvar och vår välsignelse att vara här. Och tack så mycket, Isabella, för att du har kommit till oss här.